Snurre sprätt här. Jag är på Willys, Lars. Finns det blommor? Hyacinter. Amaryllisar, Lars. Amaryllisar. Lasse, jag ska smyga lite här. De vill inte att jag filmar här inne. Vet. De vill inte mig, vet du. Här finns det godis också. Sån här miljögodis. Här. Paranötter. Pumpastjärnor. Solrosar. Hur fan, här finns det godis. Salta kvarn, vet du. Dadlar. Katarinplommon, vad fan. Men det var bra pris på dem, jävlarna. Har vi inga andra plommon? Tranbär. Katarinplommon, 22 spänn. Fan, det är dyrt, Lars. 22 spänn för de där jävla plommorna. Det är 3 stycken i påse, vet du. Nej, jag tror jag skiter i det här. Jag är inte så noga. Ja, jag tar linser istället. Nej, linser. Nu ska jag ha vört. Vörtbröd utan rosiner. Fan, vad kostar den då? Vörtabröden. Här har vi lussebullar också, 27 spänn. Sportbröd. Skogångslimpa, den är Skogaholm, Eskilstuna, hur fan, det är bara socker i, vet du. Karlsson. Fan, allt under 30 spänn är billigt, Lars. Jag ska ta en julvört, vet du, så det blir lite fart på magen. Det ska vara 20, datum 20 ska jag ha, vet du. Det ska man alltid kolla under, det ligger 20. 20. Bakat den 20. Det är vört. Här har vi billigt bröd också. Vad fan här, det är 18. Det är nedsatt. Julvört. Med russin. Det kan man inte köpa, vet du. Här är med russin. Nu ska jag kolla på tomater, Lars. Tomater. Jag ska kanske ha på sig äpplen också. Så jag rostar lite äpplen. De är så jävla små de här äpplena, Lars. Nu sitter de ihop också. Vad fan är det här för någonting? De här sitter ihop. Fan så det är. Men jag skulle ha satt ihop. Det är satt ihop. Andror. Vill du se en stjärna? Se på Lars. Jag har 2 clementiner kvar hemma. Jag ska upp på Lidl imorgon. Det finns det bättre grejer på Lidl. Fan vad dyrt det med tomater. Det är dyrt. Titta här, Lars. Här. Spanska. Vi var i Spanien. Intel Frole Salvegria. Feliz Navidad sjunger de, vet du. Nu är det jul igen. Feliz Navidad. Robertos. Här. Nej fan, det är dyrt saker här, Lars. Vet du. Det går inte att titta på. Jag ska gå och titta på det. Jag är snål, vet du. Savoykål här också. Blåbär. Amerikanska jätteblåbär. Här är någonting, Lars. Köttbullar, 49,90. Färdigstekta. Och prinskorvar, 49,90, Lars. Och så har vi skinka här också. Julskinka. Julkyckling har de också. Var fan är den någonstans, julkycklingen? Julskinka. 49,90. Där. Här finns det något roligt, Lars. Delikatesser, delikatesser. Oliver. Åh, här har vi såser, tryffelsås också, Lars. Kolla, det är 39,90, tryffel. Och sen har vi Larsostar här också.
Blue Stilton. Stilton. Det ska lukta fan om osten, vet du. Jävlar, det luktar desto godare än. Är det så, Lars? Här är 50% där. Mums pannkakor. Mums, mums. Och sen har vi pappa. Pappa där. Det här är roligt att gå och titta här, vet du. Jag vill inte köpa något, bara gå och titta lite, glutta lite. Raggmunken, ja för fan, det var så gammal den där raggmunken jag hade sist, det var skitbra. Det var så trög, va? Det var bra. Det var trögflytande. Här Lars. 50% av det här, Lars. Ja, svinsmart. För fan, det är ju 50%, titta. Det måste ju kokas, den jäveln. Rimma, den färdigkokt, den här jäveln, Lars. Ja. 74,50 kilo. Ja, men då är ni inte nedsatt. Det där är fan dopp i grytan, Lars. Titta, här får du dopp i grytan också. Ja, Lars. Dopp i grytan. Kan man köpa. Den är färdigdoppat. Tar man knäckebröd och doppar i, vet du. Dopp i grytan, läser. Och sillar här då. Lutfisk. Ja, lutfisk med... Ja, det är 89,90. Ska jag köpa. Fan. Vad är det för lutfisk då? Vad är det för sort? Färdigt tillagat. Så jag kommer inte ihåg vad man gör. Men man ska ha mjölk till den där lutfisken, ska man ha. Mjölk. Men det är ingen brådska. Det är mycket fisk i alla fall. Med lutad fisk. Det är långa. Jag går för i handen och skriker, vet du, att jag inte köper någon lutfisk. Nu ska jag säga till den. Nu jävlar har jag köpt lutfisk. En knille, vet du. Det är 30% av det. Ja. Fan, nötfärs. Med tjocka reben. Men lutfisk, det kan jag äta på julafton. Jag är inte så kräsmagad. Jag är inte kräsmagad alls, alltså. Här har vi Mortellas. Jag kör ju den här påläggen. Gottler eller lördagskurv eller också jaktkurv. Jaktig. Här är de billigare också. Vad är för datum? 23.12. 13.1. Då tar vi den 13.1. Gottler, fina grejer, Lars. Det skulle du lära dig. Det är fina grejer. Sköllersta korvfabrik. Sköllersta. Korvfabriken i Sköllersta, den är fin, vet du. Här har vi sill i småglas, 14,90. Vad fan, det var ju bara en 10 förut. 5 minuters sill också. Anchovet. Ska man göra en anchovetlåda? Anchovetlåda. Fan. Det är inte så jävla gott, det är bara salt. Anchovisen, den är ju som en liten strömmingsjävel. En ministrömming. Åh, port salut. Jag har ju julosta kvar, vet du. Jag behöver inte hålla på och köpa ostjävlar nu, det räcker ett tag. Det är bara kul att se på priserna. Det här ska vi se. Fish chips, ja, det är de där. Skalade räkorna då, fan ska man. Räkor. 49,90, det är de där som man får skala själv. Ah, det är inte så roligt. Fiskpinnar, fan, 19,90. Ja, det är inte sant. Eldorado. Hur du, Lars? Fribacken, han är ute om sig och kring sig nu, vet du. Torskportion. Laxportion, torsk. Torskportion, det är ju för fan många pesar, det är 4 styckna. Det är Lars här, 59 spänn. Isavsräkor. Skalade räkor.
Vad står det? Royal, Royal. Det är de här, 59,90 Lars. Vad är det här då? Isavsräcker, stora skalade. 58,90. Nej, fan, jag är för snål. Rekor. De är så jävla jobbiga att äta också. De bara ramlar av ett hela tiden. De ramlar bara av. Det är inget kul då. Jag ska hämta såna här lokomskulor nu som lokom. Lokomsbiljett. Vad är det här då? Kalkonbröst. Vad fan? Ingelsta. 99 spänn. Riktigt roligt att gå och shoppa loss, vet du, glöggmix. Jag ska ha senap också, fan. Nu börjar till slut den här starka senapen. Den här. Men är det den jag ska ha, den här verkligen? Den här. Fin, fin malen. Jag vet inte fan om det är den jag ska ha. Jag känner inte igen den där Eldorado-senap. Nej, fan, det ska kosta lite. Senapen får inte vara för billig. Det ska vara Turku. Turulaisia ska det vara. Åbo. Här ska vi se. Hur fan finns de där kulorna nu till toalettjäveln? Doftkulor. Det är sporstar. Så vi köper reservborste. Den kostar de 4,90 bara, det gillar jag. Så var en blå. Blå ska jag ha. Lars, nu har du Lasse, det är hårt att vara i topp. Vad fan hittar de där nu då? De har gjort dem här, de jävlarna, vet du. De har gömt dem där. Typiskt. För jag letar efter grejerna, vet du. Jag hatar det. Rock. Vilket jävla skit alltså. Jävla idioter. Här. Men du har ju ingen vatten längre. Jag kan inte sätta dit en sån där duckduckare där, vet du. Då måste jag köpa såna här grejer som man tar sönder och kastar. Såna härna, briefkulor. Då måste jag ta sönder den här för att... Det är fan så dåligt. Sant. Det är för vattentoaletter det här. Jag har ingen vattentoalett längre. Jag är miljöpartist nu. Jag går i föran. Star Trek. För fan vilka konstiga priser det är på de här jävla kulorna här. Nej, det blir ingen affär här alltså.